Twice. I don't even share it. Petercraft på Minecraft Online serien. Så jag ska gå in här. Och det jag tänkte göra i dagens avsnitt är att leta efter en swamp biome. För att jag vill ha sticky. Eller slime balls vill jag ha. För att jag vill göra sticky pistons. Och då undrar ni bara, va? Vad ska jag göra med sticky pistons? Jo, jag ska tänka att jag ska göra. Det är riktigt en trap, men annarsan. Jag tror ni kommer få se detta om vi hittar en swamp biome. Och då har jag checkat upp det på Minecraft Wiki och då skulle man hitta den på cirka 51 i höjd och i en swamp biome. Så jag har gått på efter nu väldigt länge. Och kollat så skriver Skinkis BRB. Och han, Skinkis är en medlem på Pingding Pedicraft och han spelar en hel del här. Jag tror varför det står 1093 är timmarna han har spelat här. Jag har ingen aning. Jag har inte varit inne så länge. 23 bara. Och om ni vill ha mer sådana avsnitt så är det bara tumma upp, det vet ni. Och just det! Vid 30/40 subs ska jag ha lite specialare där jag kommer ge bort ett outro till någon lycklig vinnare. Och då är det ungefär ett som jag har, fast kanske lite bättre. Och ja, så det är bara att se till era kompisar att de ska komma in och subba på min kanal så vi kan få den snabbare. För jag tror både ni och jag vill ha 30 subs. Så ni vill ha outro och jag vill ha 30 subs. Så det blir liksom, båda vinner på det. Ni slösar inte riktigt på det. Jo, kanske vänner ni köper på den, ja. Ni får ett outro då i alla fall. Swamp! Är det swamp? Det är swamp bio! Jag tror det är swamp bio. Ingen aning. Om det här är swamp bio så måste ni se till alltså. Ja, det är så jävla fort också. Bara det att jag vet inte hur jag ska komma hem med det. För jag är jävligt långt bort. Det får vara ett senare problem, för vi vet att swamp bio. Var är min båt? Där är min båt. Måste jag ta båda först? Hojta! Dig. Men jag tror faktiskt att jag vet vägen hem i alla fall. Om jag sätter en sån här och en, två, tre sån här. Så börjar jag veta vart jag ska. Okej, det här var inte farligt. Men finns det sån här nu då? Vänta, F3 är det swamp biome. Mushroom Island? Det är inte swamp biome. Ah, ja, nice. Sån i fall. Det var inte swamp biome. Fuck också. Jag trodde jag hade hittat det, så var det inte det, så var något annat som inte var det. Jag är lika bra där. Små liven. Nej, jag tror att jag går hem och ska försöka säga vad det är jag ska göra för något. Jag får fråga någon annan på servern om man sticker. Piston. Eller vänta, vi kanske har någon. Alltså jag är så jävla smart alltså. Shit. Oh. Digga hole. Ja, oh, just det! Jag fick en shoutout av... Jag lägger hans namn nere i beskrivningen. Hans namn. Som jag fick av. Det var riktigt schysst av dig. Och jag tackar väldigt mycket. Men ja. Och om ni vill att jag också börjar med en serie på sånt. Som... Han har börjat göra Hoverbird. Han har börjat göra en serie med, han ska bara ge en massa shoutouts och till folk. Som, alltså det är nästan som Pingdings kanalhjälp fast. Ja, fast på hans kanal helt enkelt. Så jag tror, jag vet inte vad det ska heta. Antagligen
Shout out hjälpen. Nej, jag vet också inte. Men ja. Det kommer bli roligt, det kommer bli roligt. Hoppas han skulle kunna ge det till mig någon gång. Hard kul. Men det finns en ansökan-länk där i den. I hans video. Där ni kan skriva typ hej, jag heter hur gammal man är och sånt. Alltså, säga varför du skulle vilja ha en shoutout av han. Jag har ingen aning vart jag är nu, men ja. Jag fortsätter bara. Oh, what? What? Nice! Nice! Nice, nu har vi göra. Yay! Händer lite TNT också. Krascha. Okej, vi tror att vi kommer hem nu. Kanske. Om vi tar oss ingen bord på oss, det har vi inte. Vi kommer inte hem. Ja. Vi får se hur det blir, vi får se hur det blir. Ingen vet. Bara framtiden vet. Wee. Här ska vi ner. Flesh, iron horse, gold, iron, bone, guld, emerald. Diamond! Diamond, diamond, diamond. Okej. Vi kör diamond dansen, gör vi. Okej, det där får vara diamond. Diamond leken. Så här. Kan vi inte ha något? Vi måste leta upp trä också. Vi behöver en till trä. Har de inte byggt? Oh, nice. De här vill jag ha. Kreppars. Min picka ska snart sluta också. Okej, där tog min pickaxe slut. Kolla om jag spelar in. Jag spelar in och det har gått 7 minuter bara. Det här avsnittet får bli lite kortare än de andra tack vare att jag har inget att göra. Jag tänkte bara att jag skulle prata ut mig och säga vad som har hänt och säga att det på min 30 eller 30/40 subspecial att jag ska göra någonting. Och ja. Det var som bara det skulle göra, men det blir lite längre ändå. Så hur kommer jag ut härifrån då? För jag har ingen pickaxe. Men det var någon som gjorde sönder den. Undrar vem det kan vara. Inte jag. Okej, här var det jag förstörde. Finns det något här inne? Seriöst, finns det exakt ingenting mer än det här bara. Det finns exakt ingenting mer. Jag kan gå igenom ett annat. Här aktiverar båten. Det är dåligt att jag kan inte mina hemkoordinater. Ja. Vi får fixa det sen. Någon annan gång. Och så för det här avsnittet blir lite långtråkigt tack vare att jag gör samma saker exakt hela tiden. Men hoppas det går bra ändå. Och min mic kanske inte är top notch denna gången, men jag försöker i alla fall. Det räcker, hoppas jag. Och i nästa avsnitt kanske ni får se lite mer saker, tack vare att då kanske Hooverbird är med oss. Denna gången var han inte här, för jag tror han är på kalas denna gången. Vet inte vem, men ja. Tycker jag ingen aning om det. Men jag hade förvalt för ett avsnittet, så för det blev lite kort, men ja, sånt är livet ibland. Så bye bye, hej då. Glöm inte tumme upp, glöm inte en stor fet tumme upp i röven på någon. Och
gör inte det förresten, det kan göra ont. Men glöm inte att subscriba, jag öppnar en hel del och här kommer outrot.